Ja, men nu ska vi gå och lägga oss och klockan är fan. Too much. Vi ska upp klockan. Men vad är klockan? Den är snart 4. Ja, men när får vi gå upp då? När skulle vi vara där? 11. En timme innan 10. Ja. Funkar. Ja, det funkar nog. Och då ska vi filma våran film. Awa harar. Så att god natt. Hör sig. Testa lite med ljuden. Kommissarie Alfredsson. Mm. Persson. Ja, jag säger Grimvall istället. Grimvall. Får man hålla på kolla på första scenen här? Jag ska ha något fult namn. Och du har första till mig. Holgersson. Kommissarie Holgersson. Hulk Holgersson. Åh, du ska dricka. Jag har ingen minneskort i. Ha? Jag har ingen minneskort i. Självklart. Jag har ju med mig extra såklart, men vad fan. Vad rädd jag blev. Ja, men tror inte att det största minneskortet liksom sitter i datorn. Det är ju självklart. Ja, men 16 ring. Jag har också 16. Ja, men jag har 8 här i alla fall. Och 4 till. Och så har du i din film också. Eller du har ingen minneskort än kanske. Men det borde du göra. Fan vad du måste. Helvete. Det är så bra. Det är så jävla bra är det. Snorbroms. Jag har nästan dåligt samvete för mitt minneskort. Jag mår nästan dåligt och det är så jävla långt hem till det. Men jag har ett till minneskort. Du har ditt. Det måste lösa sig. Jag har ett till. Frågan om det är riktigt snabbt. Men jag vet inte fan hur långt det kan fylla med dig. 400 sekunder tror jag. Hittills. Jag skulle hinna rensa. Bara 400? 400 sekunder hit. Nej, det är lite mer. Det kanske är typ gånger 1,5. Säg 600 sekunder. Det är ganska mycket. Det är 10 minuter. 10 minuter material. Det går nog. Plus att jag har ett till minneskort också. Och det och så har jag ett sex också. Ja, det i värsta fall tar jag moppen när jag hämtar det. I värsta fall, ja. Om vi märker att det tar slut. Vi kommer vara en stund, det vet ni va? No shit. Ja. Ni ser så jävla mogna ut. Fy fan, får se. Det är precis som jag tänkt mig. Där får se på dig. Ska du stå? Nej, jag tycker Hampus är vackrast. Han bara så här. Fast den lossar ju. Ja, men fan, ner lite. Ja, kanske lite ner. Ner lite då. Tror du ska ner lite? Ja, precis. Ja, men det måste ha vid näsan. Det där är bra. Ja, det är bara att sluta där. Hampus hår är perfekt. Du får ha vackra läppar. Ja, det är så här. Lite konstigt mörk mustasch han har. Ja. Vi ska ta Hampus mustasch också. Va? Ta Hampus mustasch istället. Vad då? Jag tror den är bättre. Varför har ni inte samma? Jag vet inte. Vad? Jag tar din mustasch då, Hampus. Du har min mustasch. Nej, men du är så snygg, Koffe. Gör det. Alternativt att du... Han ler inte, det ser så jävla! Sen sitter han inte lite för högt på Koffe. Han är ju lite läpp under, liksom. Ja. Fast det syns inte på den här långchatten, vi kan justera det till nästa. Vi justerar det till nästa scen. Alltså, det funkar nog genom scen. Vänta, kolla. Egentligen nu som är regissör nummer 1, jag är bara 2. Ja. Jag är typ sminkansvarig och skitansvarig. Jag tycker, alltså, nej, men det funkar, jag tycker fan det ja. Funkar. Ja, det här funkar så jävla bra. Det där är vackert. Vänta, Koffe, kolla hit. Men Koffe, du fan vad vackert. Vi kör den här shoten, sen fixar vi det innan nästa. Seriöst, det var... Nej, nu lossar. Ja, men tryck alltid innan varje scen, tryck lite på oss här. Jag tänkte, ja. Det tycker du? Ja, det här blir nog riktigt bra. De ser jävligt roliga ut. Vi kommer hit. Ja. Jag tar upp pluntan. Bara gå och picka lite. Nej, du behöver inte ta pluntan än. Nej. Nu bara gå här, bara det gå. Nästa scen. Ni bara peka lite, ja, kolla lite omgivningen liksom. Bara kör på är känsla. Det, vad är den lilla kameran till för? Är det sån här... Behind the scenes. Ja, jag filmar bakom filmen. Ja, men jag kör på rex nu. Kör nu när ni känner er redo. Ja, ni är klara. Ja, bra. Men det, jag tror det bara känns så. Ja, ja det gör det. Fy fan, ja, men det är samma sak. Du kan le det. Vi bakom kameran måste vara jättetysta verkligen. För nu när vi kör med bara hela tiden. De höll sig jävligt bra. För det är till och med hon som sminkade trodde att han fick av under dag. Vi filmar till 3 minuter. På... Hur ser skitet ut? Det ser fan bra ut, det ser lite Johan, nu kommer den här. Ska man gå ner i rubbet? Vi gör en film. Vi kan... Vad säger du? Vad vill du ha mat? Ja, i framtiden. Alltså, det som är att vi ska vara här hela dagen. Mina fötter. Det är mitt egna beslut, men fuck it.
Om jag får gratis. Jag får gratis. Du vet inte, jag får nog betala själv. Eller jo, det är. Kom även folk förbi, jag tror de såg. De kollade ganska mycket på våran avspänningsplats. Tur att de inte var någon blodscen nu. Jag älskar hur när vi filmar. Det ser lite läbbigt ut härifrån. Nerifrån. Det är bara vanlig blod. Ja. Jag från munnen och neråt. Okej, det är... Jag har filmat det heller. Jag vill bara se hur det ser ut. Lite mustaschen. Okej, nu får jag... Armar och grejer. Det är väldigt gott. Kom och slå rep, Alfred. Det är ett jobb för er, säger jag väl. Jag ursäkta, jag är lite dragen, men det är... Jag har ju skadat. I got you now, sucka. Ska du kolla inget? Jo, eller vill du? Ja, gör du i ordning. Ja, du får känna vad du känner. Jag känner vad jag känner. Okej, okay, nu ska jag... Yes. Nu behöver vi komma in vid slutet av filmen. Det är efter några timmar. Okay. Ja. Jag står bakom Kalle, va? Jag står ja, det blir bra. Det hukar mig. Skrik. Men vad ska han skrika? Ja, ah, vad fan? Ja, ah, men herregud! Hända! Persson! Och då dör på pistolen där. Är det med? Jag kör räck typ exakt typ nu. Jag bara... Persson! Skrik lite då. Persson! Fan, din kompis, din enda vän i världen dör. Det är så jävla problem för honom. Skitbra nafsande nu på halsen. Fuck, vad jobbigt. Men jag ska vara hukad. Hallå! Jag ska vara hukad. Varför du ger dig? Res dig upp. Nej, du ska inte vara hukad. Nej, helvete! Motherfucker! Är du med? Vänta. Nafsen. Ja. Hej, Persson! För fan, Persson! Hallå! Bra som fan. Och nu ska vi filma när du har blod i... Bra skådespelare ni! Jag kan inte hålla mig för... Han har varit inne i dig. Nu kör vi. Är vi redo med blood and allt annat? Ja, spill inte på Hampus nu. Nej, det är ju det. Du får nästan ligga lite över Hampus här. Skräckfilm. Du måste ligga. Nej, jag måste inte det. Om du gick close up så behöver du inte det. Ja, då syns det inte. Jag ska kolla mot Koffe. Vänta, hallå, kan jag inte göra inscription? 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 Jag vill nästan ha sån här muscha hela tiden. Typ såhär, efter dag. Gärna att du ler bara. Så ler och så rinner det ut. Okej, vänta. Kolla in i kameran. Vänta. Kan vi ta när du ligger typ ner så här, så man ser bort upp och så vänder du ut och så kollar du in i kameran. Åh, jävlar vad bra! Så där får du göra. Mm. Det var inte vanlig fågel, det där är demonfågel. Titta, demonfågel. Ja, men ska vi testa en gång? Har du något blod nu då? Ta en sug. Mm, bredda. Kör. Nej, det där var inte bra. Det syns inte. Det var här helt enkelt. Nej, jag har mage för det. Vänta, kan du, alltså, du måste verkligen få upp huvudet exakt likadant som du hade det innan. Åh, herregud. Titta inte, Johan. Ska jag filma åt det? Här. Där. Heroiniska skräckslagna här, Johan. Alltså, jag gillar hårstrått som är i vägen där också. Nej, inte så. Lite bakåt. Kan du få ut perfekt så igen? Hur då? Exakt, exakt så som du höll det. Ja, exakt så. Bra. Med blod då. Ja. Okej. Okay. Det måste verkligen vara. Okej. Okay. Det är bara en sån här. Här är vårt område som vi spelar in. Här är Carl. Jaha. Och så kommer du. Och så som du var med. Nu går det lite i vägen från munnen. Ja. Nej, vänta. Det typ.
Fägg! Jag fixar det med blodet. Nej, men lägg det bara alltihopa framför. Alltså så var luggen också. Där då. Kan du få det med blodet? Ja, okej. Okay. Beredd. Johan. Hur är det? Ja, det är bra! Vad vidrigt! Ja, kolla här! Du spydde inte! Jag sitter och kollar in kameran. Eller jag sitter och kollar in kameran. Nej, eller ja. Så. Nej, lite åt höger. Har jag fortsatt i munnen? Det hade varit bra om det är. Har du mens eller? Alltså det där är bara dåligt och osmakligt. Jag tycker att du borde kunna komma på ett bättre... Typ, vad fan? Har du fått luk i min käften eller? Okej, det var jävligt okänt. Oj, till alla er vill luka mig, det är inget fel på er. Eller jo, eller ja. Alltså, något är fel. Ta inte med det blir här. Jag har haft koblod i 3 tagningar. Döm inte. Har jag lite blod på tänderna känns det. Lite HIV-positiv nu känner jag. Nej, det är vi verkligen spela. Måste jag på med muschen eller kan jag ta av den eller hur gör vi nu? Jag tänkte på att jag ska gå upp ifrån dig så här. Vad fan jag också. Vi skickar lite test. Ja. Nej, vad fan? Jag ska ner först. Jaha, ska du ner först? Ja. Ända! Det är jättelångt senare. Ja grabbar, hörni. Ja. Vi är nu färdiga med vår film, en applåd. Ja.